alla tomtar här i Övik, låt oss handla lokalt nu. Hej alla tomtar här i Övik, låt oss handla lokalt nu. En pandemi har gjort att ni är allt vi har för att finnas kvar. Hej alla tomtar här i Övik, låt oss handla lokalt nu. Nu står jag här utanför matstudion och Kiki ska få berätta om ett erbjudande. Vårat julklappstips blir en ost- och kex- och marmeladkorg med lite blandat som både passar till julbordet och även att ge bort till nära och kära. Tack för att ni handlar lokalt och välkommen till oss! Här inne på Hanséns har Sofia härliga klappar att dela med sig av. Här är ett av våra fina julklappstips. En hoodie från Gant. Vi från Hanséns önskar en riktigt god jul. Här har vi butiken Beatrice och Elisabeth ska berätta om ett härligt julerbjudande som kommer gälla 2021. Julklappstips från oss på Beatrice. Köp ett presentkort för 400 kronor. Värt under 2021 500 kronor. Välkommen in så hjälper vi er. Här står jag utanför apoteket Örnen och Pauline kommer att berätta om några julklappstips. Hos oss hittar du julklappar både för stora och små. Mycket hudvård men även lakrits bland annat från lakritsfabriken. Välkommen in! Ett tips är att boka hemleverans på julklappsbilen.se. Tillsammans med Öviks butiker och restauranger och vårt lokala utbud av tjänster önskar Sara och Sesam en fin jul. Kontakta din favorit tomteverkstad så hjälper de dig med klapparna. Låt oss handla lokalt nu!